Hej och välkomna till dagens livesändning ifrån Cerros de Águila, strax utanför Fuengirola i Mijas. Idag ska jag visa en fantastisk villa. Den är snygg, modern, ljus, har underbara stora fönster med fantastisk utsikt över hela nejden här. Det är ett riktigt drömhus det här. Och dagen till ära så har de dessutom sänkt det med 50 000 euro. Så nu passar det bra att titta på den här filmen och se vad ni kan få för det här. Men först vill jag bara lite snabbt berätta vem jag är. Jag heter Katja. Katja Riise Karlqvist och jag har bott här på Costa del Sol i 11 år. Jobbat som mäklare i 6 år och driver sedan ungefär ett år tillbaka min egen mäklarfirma som heter HomeNet Spain. Och ni finner mig här på Bostadsspanien och såklart på Instagram. Där heter jag Bostadsspanien med understreck HomeNet Spain. Så följ mig gärna där om ni vill det också. Och jag älskar verkligen mitt jobb. Jag tycker det är ett underbart jobb att få hjälpa folk att hitta sin bostad här. Det ger mig så mycket tillbaka. Så är du en av dem som också drömmer om en bostad här, tveka inte att höra av dig. Så ska jag hjälpa dig att hitta det du söker. Och kanske är det denna vackra villa i Cerros de Águila. Och Cerros berättade ju lite om i förra veckan då vi såg ett annat hus här som var byggt på 80-talet. Det här är byggt 2002-2003 så det är mycket nyare. En helt annan kvalitet och rymd i det här huset än det förra. Samma fina urbanisation med stort poolområde, tennis och restaurang och lekplats. Och bussarna går också till skolorna runt omkring här. Och sen har ni paddel och golf precis intill här. Så att som sagt, det är ett mysigt och vackert område för kanske mest för familjen, men det bor alla möjliga här såklart. Men nu ska jag visa er. Jag ska vända på den här så ni ser hur vackert det är här. Vi börjar med den här grymma utsikten. Så man ser alltså bort emot Mijas Pueblo. Och när det är klart så ser ni också ner till Sierra de Mada. När snön ligger där. Och här rakt ner i havet. Och det är ungefär 3,5-4 kilometer dit. Man kanske inte går så där jättegärna när det är så här varmt, men man kan absolut ta en härlig promenad. Som sagt, det här huset byggdes 2002 och det är byggt av samma ägare, eller nuvarande ägare. De har underhållit det helt perfekt. Ni ser här, det är snygga nya plattor. Det är väldigt lätt att underhålla det här huset. Här är inte något gräs, även om de har två små hundar så har de valt att lägga vacker klinker över det hela istället. För att det är mycket lättare att underhålla. Och det här vackra rummet, vardagsrummet här ska ni se. Man kommer ju in här. Det är med sån rymd. Och härliga fönster ut här. Här är verkligen gott om plats. För en stor familj. Köket. Snyggt och modernt detta också. Med en öppen planlösning. De amerikanska kylskåpen. Med dubbelt. Och stå här och laga mat är ju bara fantastiskt härligt. Eller hur? Så fint. Jag går bort här. Det finns en entré här också. För gäster eller om man har ja, som gråentré. Man kan ju ha det här som ett extra sovrum eller som de använder lite idag som kontor. Här har vi då ett fint badrum. Med dusch. Och här är då en extra kyl också. Så det är perfekt. Sen ni ser, det är högt i tak. Det är byggt riktigt, riktigt ordentligt det här huset. De här pelarna till exempel, de går ner i marken. 6 meter under marken, så det är väldigt säkrat för om det nu skulle hända en jordbävning här så skakar det inte sönder det här vackra villan. Och ni ser här. Här har man då satt nytt galler ner här, eller räcke. Jag har valt det med glas. Allt för att få in så mycket ljus som möjligt i det här fina huset. Här finns totalt 4 sovrum om vi räknar den där uppe. Det här är också kan man använda som ett sovrum om man skulle vilja. Idag är det mer som ett litet extra tv-rum.
Och då kommer man ju ut här på denna mysiga hörna. Där vi då har det härliga poolområdet, det vackra golvet. Här skulle man ju kunna göra ett utomhuskök om man skulle vilja det. Nu har de sina solstolar här. Man kommer runt huset om man vill. Jag kommer gå andra hållet istället. Här är lugnt och vackert. Väldigt, väldigt fridfullt. Här tror jag skulle hänga mycket om jag bodde här. Så jag går in igen här. Tillbaka till tv-rummet som alltså har utgång åt båda hållen här. Det är väldigt luftigt allting. Det är som sagt mycket ljus som kommer in. Och här kommer vi då till master bedroom. Också utgång där då till poolen. Ett jättestort badrum. Det är nästan som man kan jula här inne. Det var tidigare faktiskt tänkt att det här skulle vara ett extra sovrum. Och det kan man lätt göra tillbaka om man känner att det är för lite sovrum här. Så då sätter man upp en dörr, eller man tar bort den och så är det en dörr där. Och sen kan man då göra om walk-in closet till ett badrum om man skulle vilja det. Annars är det ju väldigt lyx att få ha en sån här walk-in closet. Med tjusiga klänningar. Mitt emot här har vi ett bra förråd med tvättstuga. Och ordentlig, vad heter det, varmvattenberedare. Det är alltid bra med lite ytor så här. Det är svårt att se när jag står så där. Men bra förråd. Och vidare här så kommer man till två sovrum och ett badrum till här då. Också fint med dusch. Och fläkt, man hör det lite grann. Det är väldigt bra att de har tänkt på det. Och här är förstås aircondition överallt och de har även där uppe ibland sätter de på vanliga små element istället. Och här är likadant ännu ett då. Sovrum med utgång. Det är så härligt att man kommer ut här från alla rummen. Det är supermysigt att kunna göra. Och här är också då ett fint badrum. Visst är det ett vackert hus. Sen har hon gjort så fantastiskt fint här. För hon har liksom som en liten oas här. Där man verkligen kan sitta och meditera. Bara slappna av. Och titta ut över nejden. Drömma sig bort. Eller stanna kvar. Jag går runt huset här för att visa hur man kommer upp igen. Här är lite förråd. Här finns ytterligare ett förråd här. Lite extra vinkällare. Och som ni ser, det är i så fantastiskt fint skick. Och de vill inte flytta från solkusten, men han har lite problem att gå. Hennes man här sa att de är tvungna att sälja det här. Här kör man in med bilen. Parkerar lätt här. Man skulle kunna stänga där om man vill ha ett stängkarage. Och där var då entrén in till det här arbetsrummet som man kom igenom till. Så att här är ljuvligt fint tycker jag. Och som sagt, de har sänkt priset nu till 650 000 euro. Jag vet att de har fått ett bud som de inte är så nöjda med. Så att det är bara att höra av er till mig om det skulle vara så att du också är intresserad och bo så här vackert och fint här nere på solkusten. Så släng iväg ett litet mejl eller skicka ett mess till mig så lovar jag att återkoppla så snart jag bara kan. På torsdag ska vi se något helt annat. Då blir det en liten gullig lägenhet i La Cala som är perfekt som investering för uthyrning eller bara för dig själv om du bara vill fly vintermånaden i Sverige. Nu vet jag att det är superfint i Sverige så nu vill väl de flesta vara där. Men det kommer snart lite regn och rusk och då längtar man hit igen. Ha det bäst nu. Vi ses snart igen. Hej då!